Ora. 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 Nötkött. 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 Söt. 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 Växla. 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 Tallrik. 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 Låna. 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 Tand. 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 Bakom. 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 Mage. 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 Kropp. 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 Öra. Öra. Nötkött. Nötkött. Söt. Söt. Växla. Växla. Tallrik. Tallrik. Låna. Låna. Tand. Tand. Bakom. Bakom. Mage. Mage. Kropp. Kropp. Start. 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 Lyssna. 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 Sälja. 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 Passera. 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 Passera.
Göra. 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 Läkare. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Sax. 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 Grön. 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 Dotter. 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 Start. Start. Lyssna. Lyssna. Sälja. Sälja. Passera. Passera. Göra. Göra. Läkare. Läkare. Tycka om. Tycka om. Sax. Sax. Grön. Grön. Dotter. Dotter. Get. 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 Röd. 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 Ner. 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 Tvätta. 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 Bröst. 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 Kök. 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 Brorsan. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar.
Ha kvar. Behöver. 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 Tå. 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 Get. Get. Röd. Röd. Ner. Ner. Tvätta. Tvätta. Bröst. Bröst. Kök. Kök. Brorsan. Brorsan. Ha kvar. Ha kvar. Behöver. Behöver. Tå. Tå. Vilja. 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 Kall. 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 Stå. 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 Beröm. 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 Bära. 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 Kyckling. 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 Väder. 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 Sjuk. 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 Värma. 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 Fråga. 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 Vilja. Vilja. Kall. Kall. Stå. Stå.
Beröm. Beröm. Bära. Bära. Kyckling. Kyckling. Väder. Väder. Sjuk. Sjuk. Värma. Värma. Fråga. Fråga. Svag. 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 Armbåge. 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 Simma. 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 Post. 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 Dun. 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 Stol. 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 Skjorta. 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 Kock. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Salt. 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 Svag. Svag. Armbåge. Armbåge. Simma. Simma. Post. Post. Dun. Dun. Stol. Stol. Skjorta. Skjorta. Kock. Kock. Lära sig. Lära sig. Salt. Salt. Oroa.
Oroa. Oroa. Oroa. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Dra. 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 Fot. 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 Skrivbord. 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 Sväng. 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 Gå. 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 Ursäkt. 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 Rik. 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 Mormor. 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 Oroa. Oroa. Stanna kvar. Stanna kvar. Dra. Dra. Fot. Fot. Skrivbord. Skrivbord. Sväng. Sväng. Gå. Gå. Ursäkt. Ursäkt. Rik. Rik. Mormor. Mormor. Lim. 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 Hoppas. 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 Fotboll. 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 Klassrum. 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 Klassrum.
Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Kärlek. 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 Leende. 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 Skratt. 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 Prata. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Lim. Lim. Hoppas. Hoppas. Fotboll. Fotboll. Klassrum. Klassrum. Njut av. Njut av. Kärlek. Kärlek. Leende. Leende. Skratt. Skratt. Prata. Prata. Ha sönder. Ha sönder. Plocka. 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 Peppar. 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 Leva. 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 Prova. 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 Höger. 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 Bröd. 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 Äta. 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 Arg. Arg. Arg.
Arg. Börja. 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 Säker. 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 Plocka. Plocka. Peppar. Peppar. Leva. Leva. Prova. Prova. Höger. Höger. Bröd. Bröd. Äta. Äta. Arg. Arg. Börja. Börja. Säker. Säker. Lärare. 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 Grå. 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 Tacka. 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 Valp. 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 Träffa. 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 Förlåt. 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 Fånga. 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 Kjol. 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 Runda. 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 Blå. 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 Lärare. Lärare. Grå. Grå. Tacka. Tacka.
Valp. Valp. Träffa. Träffa. Förlåt. Förlåt. Fånga. Fånga. Kjol. Kjol. Runda. Runda. Blå. Blå. I. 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 Groda. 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 Mat. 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 Anlända. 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 Byxor. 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 Skära. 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 Kanin. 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 Baka. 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 Lång. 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 Mjölk. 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 I. I. Groda. Groda. Mat. Mat. Anlända. Anlända. Byxor. Byxor. Skära. Skära. Kanin. Kanin. Baka. Baka. Lång. Lång. Mjölk. Mjölk. Se.
Se. Se. Se. Kanske. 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 Caps. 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 Vår. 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 Klocka. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Igen. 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 Inbjudan. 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 Smutsig. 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 Se. Se. Kanske. Kanske. Caps. Caps. Vår. Vår. Klocka. Klocka. Kolla på. Kolla på. Använda sig av. Använda sig av. Igen. Igen. Inbjudan. Inbjudan. Smutsig. Smutsig. Brun. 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 Ful. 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 Ung. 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 Törstig. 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 Törstig.
ansikte, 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 hög, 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 hög. Växa, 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 växa. Mus, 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 mus. Gruta, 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 gruta. Hata, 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 hata. Brun, brun, ful, ful, ung, ung, törstig, törstig. Ansikte, ansikte, hög, hög, växa, växa, mus, mus. Gruta, gruta, hata, hata, blomma, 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 blomma. Svår, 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 svår. Blåsa, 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 blåsa. Mycket, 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 mycket. Stövlar, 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 stövlar. Låg, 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 får, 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 får. Målning, målning, målning,
Molning. På. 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 Öga. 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 Blomma. Blomma. Svår. Svår. Blåsa. Blåsa. Mycket. Mycket. Stövlar. Stövlar. Låg. Låg. Får. Får. Molning. Molning. På. På. Öga. Öga. Förstå. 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 Delfin. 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 Gammal. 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 Flyga. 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 Polis. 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 Nacke. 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 Sova. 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 Borsta. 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 Ut. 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 Besök. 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 Förstå. Förstå. Delfin. Delfin. Gammal. Gammal.
Flyga. Flyga. Polis. Polis. Nacke. Nacke. Sova. Sova. Borsta. Borsta. Ut. Ut. Besök. Besök. Studie. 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 Häftigt. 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 Jobb. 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 Skriva. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Anka. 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 Arbete. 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 Dö. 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 Måla. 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 Svart. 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 Studie. Studie. Häftigt. Häftigt. Jobb. Jobb. Skriva. Skriva. Ha på sig. Ha på sig. Anka. Anka. Arbete. Arbete. Dö. Dö. Måla. Måla. Svart. Svart. Middag.
Middag. Middag. Middag. Golv. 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 Spela. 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 Känsla. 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 Katt. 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 Dansa. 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 Räkna. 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 Tillbaka. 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 Både. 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 Axel. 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 Middag. Middag. Golv. Golv. Spela. Spela. Känsla. Känsla. Katt. Katt. Dansa. Dansa. Räkna. Räkna. Tillbaka. Tillbaka. Både. Både. Axel. Axel. Farbror. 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 Ris. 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 Cykel. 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 Häst. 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 Häst.
Bok. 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 Öppna. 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 Familj. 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 Nu. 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 Av. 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 Långsam. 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 Farbror. Farbror. Ris. Ris. Cykel. Cykel. Häst. Häst. Bok. Bok. Öppna. Öppna. Familj. Familj. Nu. Nu. Av. Av. Långsam. Långsam. Bakåt. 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 Lila. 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 Hungrig. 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 Skrika. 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 Rör. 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 Orm. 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 Hitta. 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 Närvarande. Närvarande. Närvarande.
Närvarande. Lära. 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 Falla. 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 Bakåt. Bakåt. Lilla. Lilla. Hungrig. Hungrig. Skrika. Skrika. Rör. Rör. Orm. Orm. Hitta. Hitta. Närvarande. Närvarande. Lära. Lära. Falla. Falla. Tala. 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 Frånvarande. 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 Följ. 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 Stor. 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 Vatten. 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 Ben. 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 Dålig. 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 Betala. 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 Stark. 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 Lycklig. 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 Tala. Tala. Frånvarande. Frånvarande. Följ. Följ.
Stor. Stor. Vatten. Vatten. Ben. Ben. Dålig. Dålig. Betala. Betala. Stark. Stark. Lycklig. Lycklig. Fläsk. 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 Tror. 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 Räv. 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 Rena. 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 Stänga. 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 Tå. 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 Sätta. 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 Tumme. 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 Sylt. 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 Suddgummi. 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 Fläsk. Fläsk. Tror. Tror. Räv. Räv. Rena. Rena. Stänga. Stänga. Tå. Tå. Sätta. Sätta. Tumme. Tumme. Sylt. Sylt. Suddgummi. Suddgummi. Blåsigt.
Blåsigt. Blåsigt. Blåsigt. Springa. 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 Gris. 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 Efter. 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 Resten. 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 Byta. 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 Knä. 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 Näsa. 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 Gaffel. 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 Fylla. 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 Blåsigt. Blåsigt. Springa. Springa. Gris. Gris. Efter. Efter. Resten. Resten. Byta. Byta. Knä. Knä. Näsa. Näsa. Gaffel. Gaffel. Fylla. Fylla. Kniv. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Tärningar. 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 Sitta. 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 Sitta.
Smörgås. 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 Köpa. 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 Läsa. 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 Hjälp. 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 Djur. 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 Gå. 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 Kniv. Kniv. Skaffa sig. Skaffa sig. Tärningar. Tärningar. Sitta. Sitta. Smörgås. Smörgås. Köpa. Köpa. Läsa. Läsa. Hjälp. Hjälp. Djur. Djur. Gå. Gå. Mun. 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 Ge. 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 Ganska. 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 Dyr. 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 Fröken. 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 Linjal. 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 Varm. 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 Skicka. Skicka. Skicka.
skicka, ledsen, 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 jacka, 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 mun, mun, ge, ganska, ganska, dyr, dyr, fröken, fröken, linjal, linjal, varm, varm, skicka, skicka, ledsen, ledsen, jacka, jacka, koka upp, koka upp, koka upp, koka upp, hoppa, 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 gråta, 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 kläder, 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 godis, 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 ringa, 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 flytta, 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 vän, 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 sur, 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 små, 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 koka upp, koka upp, hoppa, hoppa, gråta, gråta,
Kläder. Kläder. Godis. Godis. Ringa. Ringa. Flytta. Flytta. Vän. Vän. Sur. Sur. Små. Små. Fattig. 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 Sjunga. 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 Steka. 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 Håll. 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 Säga. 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 Tidigt. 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 Punkt. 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 Slips. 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 Tandläkare. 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 Aldrig. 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 Fattig. Fattig. Sjunga. Sjunga. Steka. Steka. Håll. Håll. Säga. Säga. Tidigt. Tidigt. Punkt. Punkt. Slips. Slips. Tandläkare. Tandläkare. Aldrig. Aldrig. Arm.
arm, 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 bära, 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 bära. Elefant, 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 björn, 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 björn. Tryck, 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 dröm, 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 dröm. Dörr, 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 frukost, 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 frukost. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Väska. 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 Arm, arm, bära, bära, elefant, elefant, björn, björn. Tryck, tryck, dröm, dröm, dörr, dörr, frukost, frukost. Ring upp. Ring upp. Väska. Väska. Kör. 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 Uppsättning, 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 färg, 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 färg. Ägg, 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 ägg,
Döda. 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 Gul. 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 Kontrollera. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Bra. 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 Hård. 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 Kör. Kör. Uppsättning. Uppsättning. Färg. Färg. Ägg. Ägg. Döda. Döda. Gul. Gul. Kontrollera. Kontrollera. Tvärs över. Tvärs över. Bra. Bra. Hård. Hård. Hacka. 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 Hund. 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 Torr. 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 Bra. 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 Strumpor. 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 Ha. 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 Avsluta. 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 Snabb. Snabb. Snabb.
snabb. Lektion. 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 Hatt. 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 Hacka. Hacka. Hund. Hund. Torr. Torr. Bra. Bra. Strumpor. Strumpor. Ha. Ha. Avsluta. Avsluta. Snabb. Snabb. Lektion. Lektion. Hatt. Hatt. Dryck. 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 Skön. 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 Socker. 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 Penna. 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 Ensam. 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 Komma. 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 Moster. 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 Potatis. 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 Billig. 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 När. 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 Dryck. Dryck. Skön. Skön. Socker. Socker.
Penna. Penna. Ensam. Ensam. Komma. Komma. Moster. Moster. Potatis. Potatis. Billig. Billig. När. När. Trevlig. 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 Farfar. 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 Lejon. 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 Tjock. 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 Runt. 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 Vänta. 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 Snabbt. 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 Känna. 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 Volleyboll. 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 Lätt. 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 Trevlig. Trevlig. Farfar. Farfar. Lejon. Lejon. Tjock. Tjock. Runt. Runt. Vänta. Vänta. Snabbt. Snabbt. Känna. Känna. Volleyboll. Volleyboll. Lätt. Lätt. Känna till.
känna till, känna till, känna till, ljuv, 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 ljuv. Vegetabiliska. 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 Våt. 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 Myra, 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 myra. Sjuksköterska, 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 sjuksköterska. Promenad, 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 promenad. Fisk, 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 fisk. Kort, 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 kort. Mor, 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 mor. Känna till. Känna till. Ljuv. Ljuv. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Våt. Våt. Myra, myra. Sjuksköterska, sjuksköterska. Promenad, promenad. Fisk, fisk. Kort, kort. Mor, mor.